Håll. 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 Sur. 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 Bära. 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 Värma. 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 Brun. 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 Leva. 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 Igen. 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 Vän. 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 Blomma. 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 Sjunga. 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 Håll. Håll. Sur. Sur. Bära. Bära. Värma. Värma. Brun. Brun. Leva. Leva. Igen. Igen. Vän. Vän. Blomma. Blomma. Sjunga. Sjunga. Skicka. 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 Gris. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Häst. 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 Häst.
Smörgås. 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 Törstig. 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 Ung. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Mus. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Skicka. Skicka. Gris. Gris. Tycka om. Tycka om. Häst. Häst. Smörgås. Smörgås. Törstig. Törstig. Ung. Ung. Kolla på. Kolla på. Mus. Mus. Tvärs över. Tvärs över. Sylt. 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 Ägg. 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 Ut. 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 Färg. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Uppsättning. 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 Borsta. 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 Växa. Växa. Växa.
växa, väska, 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 häftigt, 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 sylt, sylt, ägg, ägg, ut, ut, färg, färg, koka upp, koka upp, uppsättning, uppsättning, borsta, borsta, växa, växa, väska, väska, häftigt, häftigt, jacka, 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 fråga, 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 fånga, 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 tryck, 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 studie, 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 höger, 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 målning, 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 känsla, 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 ensam, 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 flytta, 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 jacka, jacka, fråga, fråga, fånga, fånga,
Tryck. Tryck. Studie. Studie. Höger. Höger. Molning. Molning. Känsla. Känsla. Ensam. Ensam. Flytta. Flytta. Ris. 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 Knä. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Elefant. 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 Gammal. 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 Vilja. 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 Stå. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Sjuk. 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 Beröm. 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 Ris. Ris. Knä. Knä. Ha kvar. Ha kvar. Elefant. Elefant. Gammal. Gammal. Vilja. Vilja. Stå. Stå. Ha på sig. Ha på sig. Sjuk. Sjuk. Beröm. Beröm. Tala.
Tala. Tala. Tala. Skrivbord. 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 Klocka. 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 Fot. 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 Baka. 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 Start. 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 Passera. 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 Punkt. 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 Tumme. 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 Steka. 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 Tala. Tala. Skrivbord. Skrivbord. Klocka. Klocka. Fot. Fot. Baka. Baka. Start. Start. Passera. Passera. Punkt. Punkt. Tumme. Tumme. Steka. Steka. Fylla. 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 Anka. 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 Runda. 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 Hoppas. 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 Hoppas.
Fröken. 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 Följ. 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 Hård. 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 Lätt. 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 Springa. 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 Se. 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 Fylla. Fylla. Anka. Anka. Runda. Runda. Hoppas. Hoppas. Fröken. Fröken. Följ. Följ. Hård. Hård. Lätt. Lätt. Springa. Springa. Se. Se. Ursäkt. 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 Ben. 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 Ledsen. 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 Förlåt. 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 Polis. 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 Börja. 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 Armbåge. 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 Kontrollera. Kontrollera. Kontrollera.
Kontrollera. Skratt. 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 Dansa. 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 Ursäkt. Ursäkt. Ben. Ben. Ledsen. Ledsen. Förlåt. Förlåt. Polis. Polis. Börja. Börja. Armbåge. Armbåge. Kontrollera. Kontrollera. Skratt. Skratt. Dansa. Dansa. Låg. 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 Frånvarande. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Stark. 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 Sjuksköterska. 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 Dra. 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 Känna. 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 Hund. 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 Efter. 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 Näsa. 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 Låg. Låg. Frånvarande. Frånvarande. Ha sönder. Ha sönder.
Stark. Stark. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Dra. Dra. Känna. Känna. Hund. Hund. Efter. Efter. Näsa. Näsa. Göra. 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 Dyr. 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 Mormor. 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 Simma. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Arm. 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 Sväng. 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 Öga. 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 Sova. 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 Grå. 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 Göra. Göra. Dyr. Dyr. Mormor. Mormor. Simma. Simma. Stanna kvar. Stanna kvar. Arm. Arm. Sväng. Sväng. Öga. Öga. Sova. Sova. Grå. Grå. Lejon.
Lejon. Lejon. Lejon. Promenad. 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 Frukost. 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 Gaffel. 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 Lektion. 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 Ringa. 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 Gråta. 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 Nacke. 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 Sälja. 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 Våt. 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 Lejon. Lejon. Promenad. Promenad. Frukost. Frukost. Gaffel. Gaffel. Lektion. Lektion. Ringa. Ringa. Gråta. Gråta. Nacke. Nacke. Sälja. Sälja. Våt. Våt. Kjol. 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 Tandläkare. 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 Söt. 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 Både. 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 Både.
Ljuv. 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 Leende. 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 Fattig. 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 Ganska. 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 Rik. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Kjol. Kjol. Tandläkare. Tandläkare. Söt. Söt. Både. Både. Ljuv. Ljuv. Leende. Leende. Fattig. Fattig. Ganska. Ganska. Rik. Rik. Lära sig. Lära sig. Byta. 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 Djur. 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 Hungrig. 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 Strumpor. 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 Dörr. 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 Läsa. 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 Fläsk. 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 Myra. Myra. Myra.
Myra. Aldrig. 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 Växla. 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 Byta. Byta. Djur. Djur. Hungrig. Hungrig. Strumpor. Strumpor. Dörr. Dörr. Läsa. Läsa. Fläsk. Fläsk. Myra. Myra. Aldrig. Aldrig. Växla. Växla. Hatt. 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 Flyga. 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 Mjölk. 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 Köpa. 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 Skrika. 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 Lång. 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 Penna. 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 Rena. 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 Brorsan. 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 Röd. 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 Hatt. Hatt. Flyga. Flyga. Mjölk. Mjölk.
Köpa. Köpa. Skrika. Skrika. Lång. Lång. Penna. Penna. Rena. Rena. Brorsan. Brorsan. Röd. Röd. När. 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 Slips. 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 Middag. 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 Stor. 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 Grön. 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 Prata. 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 Betala. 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 Ner. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Bakåt. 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 När. När. Slips. Slips. Middag. Middag. Stor. Stor. Grön. Grön. Prata. Prata. Betala. Betala. Ner. Ner. Känna till. Känna till. Bakåt. Bakåt. Familj.
familj, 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 caps, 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 caps. Tå. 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 Räv. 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 Skön. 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 Lim. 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 Moster. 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 Döda. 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 Tand. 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 Kläder. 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 Familj. Familj. Caps. Caps. Tå. Tå. Räv. Räv. Skön. Skön. Lim. Lim. Moster. Moster. Döda. Döda. Tand. Tand. Kläder. Kläder. Tillbaka. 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 Valp. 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 Dun. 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 Trevlig. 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 Trevlig.
Räkna. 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 Kock. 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 Av. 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 Besök. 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 Mage. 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 Post. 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 Tillbaka. Tillbaka. Valp. Valp. Dun. Dun. Trevlig. Trevlig. Räkna. Räkna. Kock. Kock. Av. Av. Besök. Besök. Mage. Mage. Post. Post. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Jobb. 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 Mat. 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 Skriva. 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 Cykel. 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 Lyssna. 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 Arg. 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 Godis. Godis. Godis.
Godis. Peppar. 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 Bra. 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 Använda sig av. Använda sig av. Jobb. Jobb. Mat. Mat. Skriva. Skriva. Cykel. Cykel. Lyssna. Lyssna. Arg. Arg. Godis. Godis. Peppar. Peppar. Bra. Bra. Får. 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 Anlända. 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 Axel. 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 Ansikte. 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 Smutsig. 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 Lycklig. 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 Snabb. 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 Prova. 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 Byxor. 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 Potatis. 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 Får. Får. Anlända. Anlända. Axel. Axel.
ansikte, ansikte, smutsig, smutsig, lycklig, lycklig, snabb, snabb. Prova. Prova. Byxor. Byxor. Potatis. Potatis. Svart. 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 Bra. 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 Tror. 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 Torr. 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 Bära. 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 Kall. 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 Hoppa. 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 Kanin. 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 Hacka. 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 Golv. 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 Svart. Svart. Bra. Bra. Tror. Tror. Torr. Torr. Bära. Bära. Kall. Kall. Hoppa. Hoppa. Kanin. Kanin. Hacka. Hacka. Golv. Golv. Fisk.
Fisk. Fisk. Fisk. Dryck. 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 Farbror. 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 Säga. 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 Komma. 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 Hög. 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 Mycket. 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 Kärlek. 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 Läkare. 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 Blåsa. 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 Fisk. Fisk. Dryck. Dryck. Farbror. Farbror. Säga. Säga. Komma. Komma. Hög. Hög. Mycket. Mycket. Kärlek. Kärlek. Läkare. Läkare. Blåsa. Blåsa. Avsluta. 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 Små. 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 Kör. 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 Stövlar. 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 Stövlar.
mor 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 groda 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 träffa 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 vatten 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 tallrik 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 äta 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 avsluta avsluta små små kör kör stövlar stövlar mor mor groda groda träffa träffa vatten vatten tallrik tallrik äta äta vår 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 måla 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 lära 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 runt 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 snabbt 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 bröst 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 tjock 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 ring upp ring upp ring upp
Ring upp. Öra. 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 Kropp. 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 Vår. Vår. Måla. Måla. Lära. Lära. Runt. Runt. Snabbt. Snabbt. Bröst. Bröst. Tjock. Tjock. Ring upp. Ring upp. Öra. Öra. Kropp. Kropp. Stänga. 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 Blåsigt. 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 Bröd. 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 Gå. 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 Tidigt. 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 Katt. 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 Nötkött. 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 Spela. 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 Falla. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Stänga. Stänga. Blåsigt. Blåsigt. Bröd. Bröd.
Gå. Gå. Tidigt. Tidigt. Katt. Katt. Nötkött. Nötkött. Spela. Spela. Falla. Falla. Njut av. Njut av. Hjälp. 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 Sätta. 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 Bok. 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 Behöver. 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 Gul. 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 Resten. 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 Drön. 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 Varm. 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 Dålig. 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 Kniv. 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 Hjälp. Hjälp. Sätta. Sätta. Bok. Bok. Behöver. Behöver. Gul. Gul. Resten. Resten. Drön. Drön. Varm. Varm. Dålig. Dålig. Kniv. Kniv. Klassrum.
Klassrum. Klassrum. Klassrum. Sax. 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 Studerande. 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 Dö. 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 Tärningar. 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 Hitta. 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 Svag. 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 Kanske. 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 Säker. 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 Mun. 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 Klassrum. Klassrum. Sax. Sax. Studerande. Studerande. Dö. Dö. Tärningar. Tärningar. Hitta. Hitta. Svag. Svag. Kanske. Kanske. Säker. Säker. Mun. Mun. Väder. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Kök. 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 Närvarande. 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 Närvarande.
socker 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 förstå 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 salt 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 skära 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 arbete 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 dotter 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 väder väder skaffa sig kök kök närvarande närvarande socker socker förstå förstå salt salt skära skära arbete arbete dotter dotter bakom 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 låna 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 långsam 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 sluta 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 lärare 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 i anteckningsbok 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 vänta vänta vänta
Vänta. Nu. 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 Tå. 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 Bakom. Bakom. Låna. Låna. Långsam. Långsam. Sluta. Sluta. Lärare. Lärare. I. I. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Vänta. Vänta. Nu. Nu. Tå. Tå. Farfar. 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 Svår. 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 Fotboll. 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 Gryta. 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 Tvätta. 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 Öppna. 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 Klocka. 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 Vegetabiliska. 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 Ko. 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 Ha. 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 Farfar. Farfar. Svår. Svår. Fotboll. Fotboll.
Gruta. Gruta. Tvätta. Tvätta. Öppna. Öppna. Klocka. Klocka. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Ko. Ko. Ha. Ha. Hata. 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 Ge. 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 Blå. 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 Oroa. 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 Ful. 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 Skjorta. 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 Get. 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 Rör. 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 Kort. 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 Tacka. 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 Hata. Hata. Ge. Ge. Blå. Blå. Oroa. Oroa. Ful. Ful. Skjorta. Skjorta. Get. Get. Rör. Rör. Kort. Kort. Tacka. Tacka. Stol.
Stol. Stol. Stol. Sitta. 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 Lilla. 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 Suddgummi. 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 Inbjudan. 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 Björn. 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 Linjal. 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 Orm. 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 Billig. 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 Kyckling. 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 Stol. Stol. Sitta. Sitta. Lilla. Lilla. Suddgummi. Suddgummi. Inbjudan. Inbjudan. Björn. Björn. Linjal. Linjal. Orm. Orm. Billig. Billig. Kyckling. Kyckling.